Välkommen till Lycée Français Saint-Louis, en fransk internationell skola belägen i en vacker omgivning på Stora Essingen i Stockholm. Vi erbjuder undervisning på franska med fransk läroplan för alla elever från förskola till gymnasium. I en internationell atmosfär får eleverna förstklassig utbildning från högkompetenta franska och svenska lärare med tolerans och ömsesidig respekt som centrala värden. Ring oss för att få reda på mer om skolan och våra utbildningar.